Billy Ocean, Love Really Hurts Without You, 102,6 Guldkanalen, Guldmorgon. Anna och Daniel här, och Tobias. Yes. Vi har fått en gammal bekant som har kommit hit igen. Yes. Tobias Förester är här. För alla som inte lyssnade då och än en gång, berätta lite kort vem du är, Tobias. Tobias Förester heter jag. Ni har kanske hört mig här på Guldkanalen i låten Even Angels Cry. Ni har varit vänliga nog och spelat den. För att folk vill höra den, Tobias. Mm. Så enkelt är det. Trevligt. Bra låt. Mycket bra. Den har spelats lite på andra ställen också. Mm. Börjar ta sig. Den har plockats upp även i P4 Riks, så att det hörs över Sverige. Så det är jätteroligt att få jättemycket fin respons från era lyssnare och även från andra lyssnare över Sverige som mejlar in och har små historier. Jag tycker det är bra. Den är ju så pass, om vi ska ta lite kort om låten, så det är ju så mycket känslor i den. Det är täckt. Du berättar lite kort för de som inte vet. Jag skrev den ju för en bekant i USA som hade drabbats av lite missöd i familjen. Hennes barn hade fått cancer. Den ena gick bort och den andra är faktiskt nu mer friskförklarad. Så det var tvillingpar, var det? Fantastiskt tvillingpar, ja. Så att den andra är precis friskförklarad, vilket är jätteroligt. Jättebra nyheter. Så att visst, det var mycket känsla av den låten. Men det är väl det som jag kan tänka mig, eller hur, Daniel? Med musik är det ju så att folk känner att det här är det äkta vara på något sätt. Ja. Och du har väl varit ute och så och spelar du lite grann? Har blivit lite spelningar med framfört låten, lite här och var. För, tillbaka igen så kommer du från ett band, Supernatural, som det började med alltihopa. Vad var det för band? Ja, det var ett pop-rockband som vi körde när vi var lite yngre. Hade lite lokala framgångar. Bland flickorna kanske. Ja, kanske det också. Kanske det också. Men, sen senast när låten har spelats lite så, känns det annorlunda nu? Det här är ändå lite grann din, vad ska man säga, debut. Ja, det är det. Debutframgång liksom. Riktigt. Det är det absolut. Och folk har ju hört av sig och varit jättepositiva och tagit till sig låten. Men vill ju höra mer. Så att det har varit en liten en utmaning att kunna göra en låt som ska följa upp den bra. Ja, så det måste vara det kluriga. Ja, det är jättesvårt. Man är ju jättenervös. Men sitter man då och tänker att nu ska det vara något liknande? Ska passa samma målgrupp? Eller? Nej, man får egentligen bara skriva en låt som man själv tycker är rätt så bra. Och sen när man går in och spelar in den så... Jag var inne och körde med samma team på Yla Studios med Amir, där producenten. Och den här låten vi spelar in nu, allting klaffar liksom, allting gick som ett tåg, allting, vi hade samma idé och allting, så att det kändes riktigt bra. Jag kan tänka mig att det är superviktigt som artist att man hittar samarbetspartner som tänker likadant. Absolut. Annars kan det bli tufft ju. Vi ska börja få höra, har du lovat klassikern, den som vi tycker så mycket om, Even Angels Cry, men sen också den nya låten lite senare. Vad tycker du, Daniel? Ska vi börja med den? Han har ju guran i knät här. Din gura, ska vi berätta att det är Daniels gitarr? Det är Daniels gitarr. Du sa att det var lite sån skolgitarr. Det är lite sån här sorg. Men det funkar. Det funkar. Så låt oss höra låten in. Vi smakprovar lite i Even Angels Cry. Det gör vi. All right. I'm holding my breath. Don't wanna open my eyes, cause it hurts every time when I see you're not okay. Don't wanna be afraid, but we're losing this game. As I'm holding your hand, I'm about to go insane. It's raining in my head, but tears won't up. But it's you that I know will be right back in this bed. I'm standing here with nothing but belief. And cause I don't wanna walk this world without you. And can you hear my song? All of my life I've been told to fight, but even angels cry. You are so strong and life will go on, but even angels cry. And can you hear my song? I'm feeling so small, just wanna be where you are. Can we turn it around? Can we open another door?
Where do we go from here? My heart's so heavy, gonna hold you tonight. Memories won't fade away. I'm standing here with nothing but belief. And cause I don't wanna walk this world without you. And can you hear my song? All of my life I've been told to fight, but even angels cry. You are so strong and life will go on, but even angels cry. And can you hear my song? Can you hear my song? Din skolgitarr är ju underverk, Daniel. Inget illa mot dig, Tobias. Nej. Men hur bra var gitarr? Det var helt fantastiskt. Det ser verkligen ut som en riktig skolgitarr också, måste jag säga, Daniel. Ja, tycker jag ni är taskiga. Nej, Tobias första är helt underbart. Den är precis lika bra live som på skiva på något sätt. Tack. Lite nedbantad version dock på den här gitarren. Men... du gjorde så gott du kunde med den. Så gott man kan. Perfekt. Härligt. Vi ska in med lite trafik och sen snackar vi mer med Tobias. Bob Marley, Iron Lion Zion på Guldkanalen denna sköna torsdag morgon. Där vi har lite musik i studion. Med hjälp av Daniels skolgitarr. Ja. Det tycker jag är roligt. Tobias Förester är hos oss och har precis för en liten stund sedan sjungit sin låt för oss, Even Angels Cry. En låt som gör stor skillnad, måste jag säga, Tobias. Mm, vad roligt. Ja. Men det är ju ny musik på gång också. Det är det vi ska prata lite grann om nu. Yes, vi kommer ju snart höra den nya låten som heter By Your Side. Mm. En logisk uppföljare tycker jag. Vi jobbat ungefär med samma sound med producenten. Vi försökte, på något sätt vill man jobba mot samma ljudbild. Man vill känna att shit, det här är samma kille liksom. Mm. Man hör låten och tänker, ja, det var han som gjorde Even Angels Cry. Man ska känna igen det, känner du lite så? Lite grann. Mm. Okay. Jag försöker jobba med ett ljud som ändå ska vara familjärt med mig liksom. Ja, jag förstår. Och som du kan stå för lite, som du sa innan, det är viktigt med innehåll och så. Absolut. Mm. Vad handlar låten om? Denna låten handlar lite mer om lite relationer. Mm. Man tänker att antingen... Lite kärlighet. Ja, lite kärlighet. Mm. Man tänker sig att man är med sin partner, man har varit lite dum kanske, man har varit gjort saker man inte kanske står för. Mm. Daniel, nu går Daniel alldeles för långt. Det bryr sig inte om, Tobias. Detta kan appliceras på alla. Okej, jag är med. Många kan relatera till detta, tror jag. När man är i ett förhållande, man kanske gör saker som man inte riktigt står för. Man är en annan person. Mm. Men sen ångrar man sig, man ändrar sig. Mm. Och man vill ändå vara kvar med den här personen. Lite det temat. Spännande. Gör det ännu mer spännande att snart lyssna på den, tycker jag. Hur lång tid tog det att göra den? Har du gått och burit på den länge? Eller? Ett tag har jag fnulat på den. Mm. Är det så med texten först och musiken? Hur gör man det? Det är så spännande. Faktiskt musiken först. Denna idén har funnits i rätt så länge med mig, faktiskt, just melodimässigt. Sen har jag skrivit texten och en ny liten kanske melodi rätt nyligen. Ah, så man kan göra om lite så man känner. Ja. Refresh, Alex. Ja, just det. Refresh. Och sen är man nöjd. Så nu är jag nöjd. Nu vill jag, då går man och kontaktar sitt skivbolag och säger, nu är det dags, eller producent eller vad det kallas. Mm. Jag har ju inget skivbolag. Nej. Så att jag gör allting själv och men jag har dock en producent och Amir som hjälper till fantastiskt mycket. Så vi har kommit fram till en låt som vi är nöjda med. Liksom. Mm. Oh, vad spännande, jag är lite... Du har inte hört den, alltså. Jag har tjuvlyssnat lite. Ja, jag har inte, så jag är jättenyfiken på att få lov att göra den nu. Mm. Mm. Ska vi inte göra det, Daniel? När släpps den här då? Är det... Låten kommer komma ut på början av nästa vecka, måndag, på iTunes. Och sen får man kolla upp den där. Mm. Och sen är det väl tanken, förstår jag, att göra en till och en till och till sist blir den helt platta. Absolut. Ut och spela lite. Tanken är att jag ska spela lite nu. Nästa månad kommer jag börja spela lite i Växjö och sen förhoppningsvis Malmö i sommar. Man kan hålla koll på mig på min Facebook-sida, Tobias Förester. Ut och kolla. Passera lite datum och kommande aktiviteter. Sånt är spännande. Det är spännande. Mm. Du, då tackar vi för idag. Tack så jättemycket. Och så ska vi lyssna på låten givetvis.